det är en Prada ryggsäck. Oh. Jag har lite halstabletter. Jag är lite besatt av de här för att jag älskar smaken av så fräsch i munnen. Mm. Jag har en lång laddare. Varför är den så lång? För att jag ska kunna sitta hur som helst och alltid ladda. Och sen så har jag plånbok. Jag har min läppkombo. Och sen har jag nycklar. AirPods! Jag kan ju inte gå en minut utan musik. Och jag lyssnar på allt möjligt. Jag lyssnar på afrobeat, jag lyssnar på house, jag lyssnar på R&B, jag lyssnar på hiphop, jag lyssnar på pink, jag lyssnar på Hans Zimmer, lugna låtar. Just nu är jag inne i en lugn, harmonisk period.